Ooh la la. Okej, kapten, jag tror inte poker är ditt game riktigt. Ska vi prova det här istället? The slot machines. Du kan vinna massor med pengar bara för att trycka på en liten button. Du vet kanske inte hur man pressar en liten button. Att spela slot machine på Betsafe är inte bara enkelt. It can be a lot of fun as well.